Så, Göran Wetterstedt, lagkapten i år. Ni har spelat 3 DM-matcher. Hur har de gått? Det har gått bra. Jag vet inte, det har inte varit någon jättevärdemätare egentligen i och med att vi har mött 1 division 5-lag, 2 division 6-lag. Så det ska väl ha gått bra. Och vi har väl gjort det som har förväntats av oss. Men i övrigt tycker jag, om man fokuserar på oss, så tycker jag att livet har... Det är ett snäpp uppåt i år jämfört med tidigare. Ja, spelmässigt är det bättre. Det känns som att ni vill äga boll mer i år. Ja, absolut. Och det är där Parry kommer in med en tanke som vi kanske inte riktigt tidigare haft förut. Och har fått oss att jobba mot samma mål. Så det känns bra spelmässigt. Ja, och spelsystemen är nytt också. Tänker vi 4-2-3-1. Nytt för i år. Ja, många har väl kört det tidigare, så vi vet ju vad det innebär. Men det känns bra med den spelidén vi har. Ja, och du har fått gå upp i banan. Du spelar 10 nu, va? Stämmer. Ja. Jag vet inte egentligen tanken med det. Han har inte sagt varför mina kvaliteter passar där, men det känns bra att vi får fram lite tyngd. Jag är ganska tung jämfört med resterande i laget. Det är nog det som är tanken, ska du se. Kanske få fast lite boll. Ja, absolut. Men jag vänjer mig med tiden. Ja, nej, men jag tycker också det ser bra ut. Ni äger mycket, det är mycket bollinnehav. Ja. Dagens match då, den slutar 1-0. Mot, ja. Och det här är första gången egentligen det är lite kvalificerat. Precis. Motstånd. Det är första gången vi blir testade på riktigt, men jag tycker vi håller oss till vår spelidé. Vi gör precis det vi ska. Ligger rätt och jag tror att Adolfsberg kommer hit. Jag tror att de ska rulla med oss, men vi låser ju varenda yta i stort sett. Så de står ju bara så långbollar i 90 minuter i stort sett. Så ja. Jag tycker vi gör det riktigt bra. Och det är klart att vi hade kunnat ha varit lite kyligare i många lägen, men vi sätter vårt mål och de gör inget, så ja. Bra. Ja, skönt med seger. Absolut. Ja, så blir det lite fest ikväll då? Ja, jag missar tyvärr. Jag är iväg på annat firande, men... Aj, aj, ja, vad synd. Ja, nej, men du, bra prestationen då och 3 poäng, jag vet inte om man kan säga det, men en skön seger i alla fall. Skönt att känna att vi hänger med även de som har ledat division 3. Ja, ja, skitkul. Och så tuff match på onsdag då, IFK Eskilstuna. Det är en värdemätare när vi möter division 2-gäng, men gör vi vår grej så ska det också gå bra. Ja, ja, härligt. Tack för idag. Tack. Första världskriget var slut och vid en liten järnvägsknut slöt människor sig samman till en klubb. Och på en vall utanför stan byggde man en plan, och aldrig någonsin skulle man ge upp. Så låt röda hjärtan slå, låt röda hjärtan slå. Tillsammans ska vi se.